Vi börjar med ett frislag för Tranås som blir till en hörna. Och 1-0 för Tranås genom Marcus Tammen. Jonas Tell i Surte skjuter. Jonas igen, men skottet fastnar. Istället ökar Tranås på till 2-0. Marcus Karlsson skjuter och ny hörna för Tranås. Dags för 3-0 genom August Lantz. Hörna för Surte, men bollen vill inte in. Ny jättechans för Tranås. Konstantin Alestin glider igenom och 4-0. Hörna och Alestin gör även 5-0. Chans för Surte, men Tranås målvakten gör en jätteräddning. Kusjanov igenom och 6-0. Andra halvlek och Surte jagar reducering. Ny chans för Kusjanov. Och så ökar Strandberg på till 7-0. Hörna och bollen till Kusjanov och 8-0. Chans för Tranås, men Surte målvakten räddar. Marcus Karlsson fri, men skottet över. Fredrik Nilsson håller sig framme och styr in 9-0. Dags för 10-0 genom Alexin. Hörna och Strandberg gör 11-0. Och det blir dussinigt fullt genom Marcus Karlsson. 12-0. Matchen slutar 0-12. Den 23 januari kommer Motala på besök. Välkomna tillbaka.